Idag skulle jag vilja börja med att kommentera lite grann av vad som har skrivits igår på kommentarfunktionen. Och jag skulle vilja börja med att säga till dig, Nettan, att det är inte meningen att du som kvinna ska känna skuld och skämmas. Vi pratar här inte om kvinnor i stort, utan vi pratar om en feministrörelse som i mångt och mycket har spelat ut sin roll och gått överstyr hos vissa. Du som kvinna behöver inte känna en enskild skuld för detta. Det är inte så det ska uppfattas. Det ska inte heller uppfattas att jag på något sätt är kvinnofientlig. Jag älskar kvinnor. Bakom varje framgångsrik man finns en kvinna, brukar man ju säga. Och så är det ju kanske inte i mitt fall, men de som känner mig, de vet att jag skulle inte kunna leva utan kvinnor. Så det är inte på det viset debatten ska ses. Till Stina har jag också ett litet svar på din kommentar, och det är nämligen det att män är elaka på det sättet som du beskriver, att de våldtar och slår mera och super och så vidare. Nåväl, när det kommer till våldtäkt är det ju av naturliga skäl vanligare bland män. Och när det kommer till våldsbrott däremot så finns inga som helst belägg att kvinnor slår mindre i relationer än vad män gör. Tvärtom visar undersökningar som vi senare ska titta på i den här reportageserien att det är lika vanligt förekommande att kvinnor slår sina män. Däremot är män överrepresenterade vad det gäller våld män och män emellan. Det finns inga som helst bevis på att kvinnor super mindre eller super mera, menar jag, förlåt. Och super mindre skulle det vara. Förlåt igen. Men i alla fall, idag ska vi prata om kapitel 2 i boken. Och kapitel 2 handlar om mannen som det underordnade könet. Per Ström tar upp en del exempel, varav det viktigaste av alla kanske är detta, är att mannens liv är mindre värt än kvinnans. Har du tänkt på en sak? Vid katastrofer, båtförlisningar, bränder, då är kvinnans liv mera värt helt plötsligt. Kvinnor och barn först, finns ju ett uttryck. Varför egentligen? Är deras liv mera värda? Det är en av de frågorna som Per Ström ställer sig. Likasom så att de här privilegierna som kvinnor inte gärna pratar om. Vi män, vi förväntas vara gentlemän i alla avseenden. Och det är en fin tradition, anser jag. Men det är också ett exempel på jämställdhet à la carte, som Per Ström uttrycker saken. Alltså att kvinnor gärna vill behålla sina privilegier som de har. Jag säger inte att det är fel. Män öppnar dörrar för kvinnor, män betalar för middagar, kvinnor glider förbi i köer. Det är så det är. Och det kanske är så det ska förbli. Vem säger att vi ska ha millimeter rättvisa på varenda punkt? Ja, det är varmt här, jag svettas. Jag är i Thailand, det är över 40 grader varmt här och jag har kostym på mig. Hur som helst. Det finns en annan rolig aspekt på det hela, och det är detta att kvinnan till exempel lever längre. Varför vet man inte, men man kan ju föreställa sig kanske att
Det kan bero på att män lever i ett samhälle där de ska prestera hela tiden. Och det ska presteras också gentemot kvinnan. Kvinnan förväntar sig nämligen att ha en presterande man. En man som inte presterar och som inte drar in pengar in till boet. Är inte en man som duger. Sådana män har statistiskt sett inte mycket att hämta efter de till exempel blivit arbetslösa. För då visar statistiken att de flesta kvinnor lämnar det. Jämställdhetsdebatten har ju kommit att handla om egentligen en enda sak. Nämligen att kvinnor är diskriminerade i arbetslivet. Jag skulle vilja påstå att på alla områden utom just arbetslivet är kvinnors fördelar, förmåner, odiskutabla.